Hej Eurotrucker! Idag ska vi kolla på ett nytt avsnitt med SE Tracker. Vi ska kolla till mapplistan för icke Ruex Standard. Ja, ni kan ju gilla och trycka på prenumerera här nere då. Vi börjar väl närma oss 150-strecket. Kan väl göra så att vi kommer dit också. Men vi gör så här. Vi hoppar in i Mod Manager och börjar nerifrån och upp. Så ska vi se vad vi kan hitta för kartor. Det är inte speciellt många just nu. Och så neråt. DLC Indo Road Prefab Southeast Asia version 0.2.3 ska det vara. Reload. De två tillhör varandra. Och gamla PIJ Indomap. Tre stycken. Gamla halvnya Java Road Revolution 1.47. Gamla SR Map version 12.0. Sibir Map 2.5.0 med Sibir Map 2.5.0 fix får 1.47. Den måste vara med, annars går det inte att köra Sibir Map. Sibir Map 2.0 caps fix. Sibir Map 2.0 Train Connection Removed. The Great Step inklusive Aral. Två stycken. 1.47. Volga Map. Två stycken. Gamla, funkar den. Row Rebuilding projekt version 3 part 1. Gamla Burgos Update verkar funka också. Mediterranean Expansion version 1.3. Imp version 7. Rush Map 2.47. Fyra stycken. Måste du ha gamla Ficus Rush Map, SR Map version 12.0, annars funkar det inte. Nya Kirov Map 1.3, Kirov Caps Fix. Belarus Timezone Fix, Sibir Map Timezone Fix, Antarktika Map 0.8, två stycken. Paris Rebuild 3.2. Swedish Iceland Map Add-on 1.10. SR Map Ferry Connection version 1.46-1. Ferry Connection for ETS 2 version 2023.01.24. No Tallinn Kiro Ferries. ETS HDR Tracker Edition 1.47, fyra stycken. ETS All World Map 2.8. Zoom Crash Fix. Skale Hack till Sable. Full Screen World Map. SR Map South Region 12.0. Rush Map. Rush Map. Kirov. Sibir och Volga Map.
The Great Step och Aral. Ro Rebuilding 3.0 för Rumänien. Imp version 7 för Italien. Imp för Italien. PJ Indomap. Antarctica map. Paris. Swedish, Iceland. Java Road Revolution. Southeast Asia. Sträcker sig en bit uppåt här med. Så här. Och där. Ja, det är inte så mycket som sagt var, men... Något där i alla fall. Ja, det är väl inte mycket mer att säga där heller. Inte många kartor. Men det är väl något man kan köra på i alla fall så länge. Nästa gång vi ses hoppas jag att jag har hunnit komma till några mer kartor. Gärna promots och de där andra. Det kommer ta lite tid till. Kan jag tänka mig. Ja... Det är väl inte mycket mer att säga än att ni kan trycka på gilla och prenumerera-knappen här nere. Så vi tar oss upp 850. Var flitiga och gör det. Ja, så syns vi i nästa avsnitt. Tack och hej för mig, Eurotracker, och på återseende. Hey.